Ja, vem hade trott att en juridisk term på en roman skulle komma att bli en riktig bestseller? eller egenmäktigt förfarande sitter jag och håller här i min hand. och utan personligt ansvar. Eh, nu kommer alla dina romaner eh, och även en bok som innehåller krönikor och essäer. Eh, mm. mm. Men det här är ju en som öppnade upp för en större publiken. Den första som är egenmäktig förfarande och utan personligt ansvar. En juridisk Hur kommer du på att döpa en roman till detta? Jo, men det var ganska tidigt. En kärleksroman, ska säga. Ja, men det var ganska tidigt klart med de här titlarna på mina kärleksromaner mm. att de skulle ha sådana här torra juridiska titlar. Utan personligt ansvar är också juridisk mm. titel. Mm. Eh, och det kom jag på tidigt. Jag brukar inte komma på titlarna tidigt. Men det gjorde jag med de här två. Därför att jag ville ha den kontrasten. Eh, dessutom så kontrasten alltså mellan det här, det, det här förvä det är det inte förväntat ja, kärlek som är ett ganska blött ämne och sådär torra ja. juridiska eh, dessutom tyckte jag att det var en fråga om eh, moral väldigt mycket som du jag skrev du om Du kan definiera vad egenmäktigt förfarande är ja, det, ja, det, det är inte bara titeln på din roman mm, utan det, det är ju en term i lagboken ja. och den finns i början på, på egenmäktigt förfarande Det är ett tillgreppsbrott kallas det för jag tyckte att jag skrev två böcker om brott på sätt och vis brott mot människans idé. Eh, det, det är när man tar något utan att riktigt behöva vilja ha det. Mm. Man skäl en cykel och så kastar man bort den. Och det, eh, exempel, handlar... och det är till exempel det är egentligen när man till, tillväller sig någonting som man egentligen inte vill ha ens. Och det andra utan personligt ansvar är att det är en moralisk fråga egentligen också. Ja, och ju, Moral och juridik hör ju nära mm, ihop. Mm. Och eftersom det här, båda de här fälten jag skriver om, otrohet, älskarinneskap och förälskelse som, inte, som besvaras, men lite slappt... Så. Båda de är ju helt oreglerade. Det, det finns ju ingen juridik där. Mm. Annat än men där jag, in. har jag tänkt som har, har varit I flera rättegångar där det har varit ett par som har älskat varandra oerhört mycket så oerhört hamnar de då av olika skäl på var sin sida om skranket och mm. ska bekämpa varandra i en rättssal. Mm. Och det blir ju då väldigt tur att det finns ett torrt juridiskt ja. liksom, ska jag säga, staket runt omkring. Det, är eftersom ofta det handlar väldigt tur. om väldigt starka känslor. Mm. man beskyller varandra för. Ja, det är, juridiken ska vi vara väldigt glada över. att Den finns och att att den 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 fungerar som den gör, att den är principiell helt och hållet. Den är den, kylig, tittar den på saker och ting. Du, du är ju en person som... I dina kröniker som man har kunnat läsa i DN under lång tid, får man... verkligen liksom... Ta en extra kopp kaffe för att hänga med i svängarna. Där har du ett liksom eget sätt att tänka tycker jag som ofta är väldigt upplyftande och väldigt intellektuellt. Och sen När du kommer ut med framförallt den här romanen, som har berört så många människor eh, och också den andra, ansvar utan personligt ansvar, så, så får du en helt ny publik, har jag en känsla av. För mm. Då handlar det om väldigt stark kärlek och en kvinna som verkligen inte ger sig, utan hon anser sig ha rätt till både kärleken och mannen. och, och provocera väldigt mycket. Mm. För Det är inget vanligt kvinnligt beteende i romaner. Nej, nej, just det. Ja, precis. Och du fick en ny publik. Ja, jag tror det. Jag tror det, ja, precis. Ehm... Ehm, temat har ju intresserat mig jättelänge, jag, sen 80-talet när jag var ja, 14 år. Och, eller kanske lite mer. 15, 16 någonting, och såg, såg här Otroligt romantiska Hollywoodfilmer som jag bara älskade. Mm. Mitt Afrika och Törnfoglarna, till exempel. Jag, jag var ju helt såld på dem. Mm. Eh, och såg väldigt mycket sånt. Och därför att, därför att det, de tog kärleken på stort allvar. Det var, mm. det var inget. Eh, det var ingen dekonstruktion av kärleken, som att det inte behövs eller att det är, vi är lurade. Eller jag kände så stark när jag såg dem att jag tänkte det här stämmer. Så här starka känslor kan man ha. De är legitima. Mm. Man är inte lurad när man har dem. Sen kan de innebära en massa smärta. Och så. därför Just därför att Det är så viktigt för en. Så att Jag har varit intresserad av oerhört länge. För Det är ju lite ju överraskande att det går så hand i hand. Det är ju lite som som du är är person får man en känsla av. Att det här man ingen motsättning att vara en som verkligen är romantisk och älskar. och samtidigt har de här eh, väldigt intellektuella, teoretiska Nej. funderingarna. För man kan ju dessutom fundera, det jag gjorde i de här böckerna kan man säga att jag analyserar kärlekens bekymmer då på ett Såklart. samma sätt som jag analyserar annat. Jag tror att varför det inte är någon motsättning är för att den gemensamma nämnaren är att ta saker på allvar. Mm. Om det så är det mest, som kallas det mest banala, som uppfattas som det mest banala men som är det viktigaste oftast i människors liv, nämligen kärlekslivet, relationslivet. Mm. Varför är det inte fler som gör det? För det är väldigt uppdelat. Mm. Sysslar man med bara kärlek på olika sätt så hamnar man på något konstigt sätt i ett fack ja. där man inte tas på allvar. På det du beskriver i dina kröniker i dina Dagens Nyheter som mycket mer är politik och mm. samhällsanalys. Men Historiskt har, även, har ju faktiskt även män skrivit om kärlek och, och blivit respekterade för det. Göte med unge Werthers lidanden. Hjalmar Söderberg... Mm. Så det är ju ett gammalt tema. Det är det ju. Fast inte Men det har när mer, kom, mer blivit? Nej, Kanske. Och Det har blivit mer och mer då ett, eh, kvinno... en kvinnoavdelning, verkligt mm. nog. Särskilt med sån här rom romance. Eh, det kanske beror i och för sig på... Om man skriver om lycklig kärlek, det kanske är farligt. <laughs> det ska det helst det vara lite olycklig kärlek. Ja, det, för det, precis. det måste vara smärta där. för att det ska bli seriöst. Mm. Kanske. Men, eh, nej, men jag förstår inte varför det skulle, alls vara. Det, det varför det skulle vara något motsättning. Det, det handlar om att ta livet på allvar. helt enkelt. I, i den här samlingen som nu kommer ut så är det ju väldigt varierande. Vi pratade om en terrorist eller en fundamentalist. i huvudet på den mannen som är lite surrealistisk nästan mm. beskrivning. Och sen eh, de här böckerna som handlar om väldigt stark kärlek och jakt på kärlek. Ja, så har vi Dak City till exempel som handlar om ett samhälle där man antingen äter eller bantar i all mm. som jag också kände var som ligger dig nära också. <laughs> ja, eller <hur? laughs> jo, men jag har varit intresserad av. Det är egentligen så jag, min ingång till fundamentalismen är för att det finns mycket fundamentalism när det gäller ätande mm. särskilt i vår tid. Mm. Och västvärlden har ju eller hela världen nu faktiskt mera har ju problem med, med sitt ätande. Och det så, har du också haft. Ja, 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 det kan man säga. Och jag har varit... Eh, ja, eftersom jag var skidåkare som ung så fick jag ju såna här störningar på grund av det. Då. Så att du har liksom... Du utgår ofta tycker jag ändå ifrån att du finns i de här känslorna ja, själv. Alltid. Och sen så lyfter du det. Alltid gör jag det. Det gör jag, det. Det, ja. det gör jag alltid. Det är alltså då det jag, blir på allvar. Ja, precis. Jag är ingen research-romanförfattare. Mm. Alltså min research är att leva på något sätt. Mm. Eh, observera. Ta mig, mina känslor på allvar. och Vad som händer mig Tänka på det. Mm. Vi pratade alldeles nyss om Kerstin Thorvall som ju har blivit upptäckt på nytt av många unga, som en ikon nästan. Och Det kommer ju ett antal eh, filmer om henne nu. Men, men hon var ju en sån som alltid skrev där hon stod och mm. befann sig. Mm. Och stort allvar. Men det var mm. nästan, och då sa hon i en intervju till mig som jag gjorde för länge sedan, att det var drivet av ångest. Hon var tvungen att beskriva, vare sig var att hon höll på att bli dement eller att hon var en dålig mamma eller vad hon än gjorde. Känner du igen den här känslan? Har du sån kraft mm. i det som drivs av ja, det? är inte ångest. Jag, jag skriver inte bra under ångest. Däremot kan man ju bli väldigt skärpt av ångest. Att man, om man har ångest så kan man bli, se klart vad, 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 vad tycker jag, vad, vad, vad som är intressant eller vad, vad ett problem är. Men sen måste man få distans till ångesten för att kunna skriva om det. För min del i alla fall är det så. Däremot så drivs jag nog av en oerhörd fascination vid fenomen i livet. Mm. Alltså kärleksfenomenet, eller eh, ätandet, eller, ja, svartsjuka, eller otrohet... Mm. Eller, alltså det här är fenomen som, på sätt, som blir som en sorts idéer i våra huvuden. Och hur, hur vi hanterar dem, hur vi betraktar dem och berättar om dem. Som Jag liksom har en outsynlig lust att försöka förstå mig på. Du, jag hörde någon, mönster i. Jag hörde någon gång i en när du berättade om hur du växte upp att det var en person som betydde mycket som var din farmor. Mm. Vad var det din farmor sa som blev någon slags... Eh, kan det vara det här du menar, att jag förstår mig inte på jag. Nej, precis. <laughs> jag förstår mig sa, inte på Farmor, född 1905, hon sa väldigt ofta... Eh, som var alltså 65 när jag föddes, då så att jag såg henne ju bara som gammal. Ja, hon sa ofta, jag förstår mig inte påt. Det slutade ofta med det när man pratade om någonting. Att hon gav upp på något sätt, mm. jag förstår mig inte påt. Det triggade dig? Ja, jag tänkte så här, men det måste ju vara meningen att vi ska förstå vår egen värld. Jag kan inte ge upp så där tänka, jag förstår mig inte påt. Jag ska förstå. Mm. Det har varit din drivkraft, låt jag Ja, så? det skulle jag säga. Vad ska du förstå på dig på nu härnäst? <laughs> För det är en väldigt varierad eh, samling här. Allt ifrån mat till kärlek och terrorism. <laughs> ja, och så min debutroman om Från förorten. ja. Just, precis. Um, ja, jag ska försöka förstå här Näst är nog det svenska folkhemmet. Mm. Det är det på något sätt. Som vi det svenska folkhemmet nu? Nej, det som var. Det som svenska vi... 19 nej, folkhemmet är borta. Mm. Det som var den svenska 1900-talet och mentaliteten som drev fram mm. den här rationalistiska samhällsmodellen, det är väldigt intressant. Är du en produkt av det som har också fått ta del av någonting som var väldigt värdefullt i det här svenska folkhemmet? Jag är en produkt av det definitivt, att min, särskilt min far var en väldigt stark anhängare av moderniteten, av just det här förnuftiga bygget. Han stannade inte som farmor och gav upp utan... Både och, alltså. Men Han hade lite dåligt självförtroende när det gällde just att förstå. Men han försökte verkligen också förstå. Det var lite tydligt hos honom. Mm. Så att han, han, han var nog också... På någonstans hade han nog också tänkt att jo, man måste kunna förstå. Han, för, mm. han tänkte hela tiden. Men han läste inte. Han, han förstod inte att han kunde söka kunskap i böcker. För det blev väldigt viktigt för dig ja. det var väldigt tidigt, vad jag förstår. Att, att du, du nästan hade en egen bildningsresa. Ja, jo, verkligen. Jag, jag bestämde mig för att jag måste vidga mina vyer. Det var ett mm. aktivt beslut, att Jag kände att nej, det här är för trångt, jag måste göra någonting. och då började jag läsa. för det hade jag förstått var bra då. Vi har ju pratat mycket här om att, eh, vikten av att läsa vad det betyder. Eh, och bildning är ju mycket att man förstår sig på genom text. Mm. och Det öppnar mm. upp liksom nya tankesätt. Ja, och, och, och läsning är också att man förstår vad andra redan har tänkt. Mm. Så att Man förstår hur... Man behöver inte uppfinna hjulet igen, då, för man förstår att det är uppfunnet. Man förstår att människor har talat om saker länge. Eh, och då, då får man klarhet i vad, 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 vad tänker människor tänker på, vad har de tänkt på Hur har de beskrivit det. Och Det, det får man en bra säger, bild av. hur var man befinner sig, och vad som redan är sagt och vad som behöver sägas. mer. Det låter också som en slags tröst av att man kan hitta lösningar på sina tankar. ibland? Ja, alltså, inte minst faktiskt att få en sorts bekräftelse på att andra har tänkt samma sak. Det finns en underbar film, som heter Shadowlands, kommer du ihåg den? Mm. Där, om C.S. Lewis med Anthony Hopkins, där, där han säger vi läser för att inse att vi inte är ensamma. Mm. Du Om du får tio sekunder på dig. Självklart vill vi att folk ska läsa dig. Det öppnar upp mycket. Om du får rekommendera i påsk en annan bra roman som har betytt något för dig, vad skulle du säga? Och en bra roman? Det, um... det var svårt. Uh... Det var väldigt svårt. Uh... Jag skulle vilja säga ändå Dr. Glass. Sådär. Hjalmar Söderbergs Dr. Glass. Där finns allt kan man säga. Ja, det finns allt. Hörni, läs den. Tack för att du kom hit. Till er där hemma säger jag glad påsk.